Hej på er, Rickard här och välkomna till min kanal. Nu så står jag på taket på min stuga och ska plocka av presenningen för att inspektera skadorna. Och vet ni inte vad jag pratar om så får ni gå in på min kanal och kolla på mina förra filmer. Det är nämligen så att jag har huggit ner ett jättestort träd som råkade landa mitt på taket på stugan. Det var absolut inte meningen, men det gick bra. Men som sagt, nu ska jag då se hur illa det är. Så jag köpt en ny presenning så jag kan lägga på, för jag kommer inte börja byta taket nu. Det ska jag göra när det blir lite varmare. Och då är tanken att göra ett helt nytt tak. Ett snyggare tak. Så att det gjorde egentligen ingenting. Det gjorde inte det. Och det var faktiskt någon som skrev i kommentarsfältet i förra filmen. Ja, men ni förstår väl att han gjorde det med vilje. Jag önskar jag kunde säga ja, men jag ska erkänna, det gjorde jag inte. Planen var ju att lägga det till höger om boden där. Men detta är sånt som händer. Jag är absolut inget proffs, har aldrig utgett mig för att vara det och kommer aldrig att göra det heller. Men jag har fällt ett 20-tal stora träd väl, och det har faktiskt gått bra alla gånger. Men någon gång ska jag vara den första, eller hur? Och även proffs gör fel. Så det är inget konstigt att en amatör gör fel. Absolut inte. Se bara den hemska, stygga olyckan på Liseberg nu. Det är ju proffs som jobbar där. Och vi får ju anta, än så länge i alla fall, att det är en arbetsolycka. Det är någon som har gjort ett fel. Och det är ju fruktansvärt. Ja, och det kommer inte bara drabba Liseberg. Det kommer ju drabba hela staden. Tänk så mycket folk som har planlagt att åka dit i sommar. Som själva staden förlorar möjliga inkomster på. Och sen tänk på alla de som skulle börja jobba där. Låt oss säga att de skulle anställa 200 personer kan jag tänka mig. På det badhuset. Vi ska ha poolskötare, vaktmästare. Vi ska ha inträdespersonal. Vi ska ha såna här badvakter. Här är jösses mycket folk. Och det var säkert någon restaurang där inne som skulle ha servicepersonal och sånt. Och tänk då de som skulle börja jobba fast där. Som har sagt upp sitt jobb någon annanstans. Kanske till och med skaffat en lägenhet i Göteborg för detta. Och nu så blir det ingenting. Lägenheten de bodde i innan är kanske uppsagd. Och där står redan någon och väntar på den. Jobbet kanske de inte får tillbaka det de sa upp. Alltså, ringverkningarna blir ju enorma. Så det blir många som blir drabbade av en sån stor sak. Alltså. Det är det. Och detta kostar ungefär 1 miljard kronor. Jag minns när jag gick på svetsutbildning. Då berättade de om en olycka på ett fartyg i Sverige som hette Sally Albatross. Där var då i ett hisschakt så skulle det vara en brandvakt längst ner i hisschaktet. För de skulle arbeta i hisschaktet högre upp. Och där nere stod ju brandfarliga saker. Det gjorde det. Nu är det så att brandvakten, om jag minns rätt, han stod inte där tiden ut som han skulle stå. Om det nu är 8, 15 eller 20 timmar. Jag minns inte. Men jag minns, jag har för mig att det var så att brandvakten inte stod där tiden ut. Det tog fyr. Och jag har för mig att hela maskinen brann upp. Och det var ungefär 500 miljoner kronor i värde. Halva båtens värde har jag för mig. Det är länge sedan det här, men någonstans där. Så 1 miljard, det är mycket pengar alltså. Och man kan ju inte bara börja bygga upp det igen. Ja, men det är bara lite bränt där och så. Alltså all stålkonstruktionen måste ju rivas, för den är ju försvagad ju. Det går inte att använda den igen. Så att, nej. Det kanske tar 5 år innan där är något igen. Tragiskt, tragiskt. Ja. Nej, då ska vi riva av presenningen och se hur det ser ut. Ja, då gäller det. Ska vi se här. Där har vi en liten skada. Det var ju inte jättefarligt. Och vi ser här. Virket är ju torrt och fint. Det är ju inte sönderrotet. Överhuvudtaget inte. Och där har vi en skada.
Lika så där, jättefint virke. Och där kom jag inte längre med pappen. Så där är ny papp på den sidan. Och just det, här ligger råsprunt. Eller nej, inte råsprunt. Bärligt. Och trekantlist. Och här har vi huvudskadan. Alltså det är inte farligt det här. Ja, här ser vi alltså totalskadorna. En skada där. Och tre små skador här. Fyra. Lite där, där och där och där. Nej, men det får vi väl säga att det var ju väldigt milda skador på detta taket. Det tycker jag. När jag stod där uppe så visste jag ju att trädet skulle falla över taket. Det visste jag. För när jag såg att hela stammen vred sig, då sa jag, ja, nu går huset. Så det var solklart. Ja, nu går huset. Men när det väl börjar falla, då var det liksom uppenbart att nu faller det verkligen på taket. Och min bild som jag fick då, det var ju att trädet gick rakt igenom huset. Men anledningen till att det inte gick rakt igenom taket, det ska jag tacka den stora granen för. Och den här björken. För man såg liksom att trädet liksom, eller asken här då, den bara rullar längs granen och träffar grenen på björken. Hade det inte gått på det viset, att det hade börjat falla och accelerera direkt, då hade det nog gått genom huset. Det skulle jag tro. Det är tunga grenar där alltså.
Ska vi se vad det var som lät här. Ja, den rullar lite. Jaja, det är nog ingen större fara. Så går det när man glömmer dra handbromsen. Ja, det gick ju ganska enkelt. Och till er som inte har gjort det innan så är det ett jättebra sätt att fästa en presenning. Man klämmer alltså fast det med några brädor eller reglar eller vad man nu har. För då får man press på en mycket större yta. Hålla på att sätta skruvar med brickor och sånt. Då får man sån jäkla punktbelastning på den punkten så att då river man gärna sönder presenningen. Och sen i förra filmen så blev jag lite arg på min borrmaskin. Men det var nog mitt eget fel. Knappen här gick i sönder. Men det kan hända att det är jag som har råkat lägga den dumt på en sten och så har knappen gått sönder. Så jag ska inte skylla på Ryobi för det. Det är en bra borrmaskin annars. Men det där var lite frustrerande. För jag blev ju stressad. Alltså du står där och fäller träd och så ska du använda domkraften och så slutar borrmaskinen att funka. Men jag skulle ju haft en hydraulisk domkraft. Jag skulle ju det. Den skulle ju varit 5-10 tons domkraft. Så ja, det var mitt eget fel. Men man lär sig. Man gör ju det. Jag kom på att där är en rök där som de har börjat bygga. Jag tror aldrig de har använt den. Men jag vågar inte tända fyra där när det är sommar. För här ligger 1 miljard löv. Så jag tänkte, man kan ju bara sätta fyra där nu och få det till att ryka. Och så se hur tät den är. Jo, här har de ju byggt en rök. Jag antar att det är en rök. För där har vi en eldstad. Och så har vi en kanal upp där. Jo, detta tror jag är en rök. Det är väl lite ruttet här. Så här nere, oj. Ja, den är nog inte färdig. Jag bara ser så att det är några djur in. Nej, inga djur. Det kunde ju legat en igelkott här. Kör vi lite handsprit. Titta, det ryker ju. Skitbra. Läcker lite här och var. Men det ryker. Det gör ju det. Ja. Ja, det är alltid roligt med gamla grejer som man kan dra igång. Om det är en motor eller en rök spelar ingen roll. Det är kul att se att det händer något i alla fall. Men den läcker ju som ett såll så att det är ju ingen optimal rök. Eller så är den inte färdig. Jag vet inte. Ja. Personligen så föredrar jag ju varmrökt kött. Det är riktigt gott alltså. Här har jag en del brädor som jag har sågat upp. Men jag vet ju inte vad jag ska göra med dem. Kanske man skulle bygga en rök. Här har vi kilen jag såg ut. Och här har vi eländet. Ja. Det är väl inte perfekt. Det är det nog inte. Men ja.
Ja, nu föll trädet ner och ingen blev skadad. Det är det allra, allra viktigaste. Och under hela processen så hade jag i bakhuvudet tanken på min gamla kollega uppe i Tanumshede. För hans pappa gick nämligen bort i en sågolycka, i en sluttning. Så det är farliga grejer. Så jag tänkte på det hela tiden, jag gjorde det. Men det är farliga grejer. Jag menar, när trädet faller ner så kan en gren träffa en annan gren. Och så blir det sån spänn i den grenen så den flyger rakt motsatt riktning. Och så står någon där och tror att de är i skydd. Och så får de den i huvudet. Ja, det kan säkert hända. Det tvivlar jag inte på. Och sånt kan man inte beräkna. Det går liksom inte. Så, nu slocknar det här. Så kan jag åka hem i lugn och ro. Jag skulle ju inte lagt in så många bitar. Jag tar hela lite vatten på det. Nu ska jag åka hem och börja rita på det nya taket här. Och det kommer då bli på andra hållet. Det kommer liksom inte bli ett sånt här korvludetak. Utan jag ska göra ett riktigt spetsigt tak. Lite som häxans hus ute i skogen. Pepparkakshuset. Men sen är det ju så att jag måste ju ha byggnadslov för det. Alltså vi är utanför planlagt område. Men jag måste ju tydligen ha byggnadslov för det. Så att jag får då rita hur det ska se ut. Och så får jag skicka in ansökningar. Och sen får jag vänta på det. Och när jag har det godkännandet, då kan jag börja bygga. Ja, det ska inte vara enkelt. Men så är det. Men hade jag satt hjul på stugan så det hade blivit en husvagn. Då hade jag nog inte behövt byggnadslov. Ja. För jävla så kunde man ju satt hjul på den och gjort det. Men det är inte det som är tanken liksom. Nej, nu tar jag och kör hem för nu fryser jag. Tack ska ni ha för att ni tittar på min kanal. Det är jag jätteglad för. Och tack till alla som prenumererar och skriver kommentarer. Mycket kul att läsa. Det är det. Och är du ny på kanalen så är du varmt välkommen. Det är jättekul att du har hittat min kanal. Och har du lust att prenumerera så är det helt valfritt. Så ses vi snart igen. Och till dess får ni ha det fantastiskt bra. Hej!